Ja, men god kväll på er och mycket varmt välkomna ska ni känna er hit till Småland, till Jönköping, till HV71 mot Färjestad. Detta rivalmöte som alltid kittlar lite extra. Och intressant att se här nu hur formstarka HV kan komma ut mot ett Färjestad med mycket avbräck i truppen. Vi är igång. Handskada. Vi fiskar Mullgård, den unge dansken, med passningen till Lens. Och då tänder det till lite grann här inne när den där chansen skapas. Thornberg. Thornberg. Ja, hittar fram med passningen Ortio, och det är turen. Den är där för Thornberg. Pettersson tar ner den mot Shore. Pettersson, Mili väntar, bara bort. Där är Lens, där är Mili i mål! Håller på att ta ledningen. Ja, man ville förbättra det. Nummer är överläget ifrån förra matchen. Och här svarar HV71 perfekt. Det är powerplay målet. Och då kommer Nygård istället för Färjestad. Och Ortio. Mili till André. Sjöholm. Och Hildevi tappar ut, och Mili! Ja, hur var det med det där avslutet? Så nära att bli tvåmålsskytt. Mili tar sig långt igen, och det är nära 2-0. HV71 vill ha mer. Mikael Lindqvist, västfält i mitten. Här är Marcus Nilsson! Och Färjestad håller på att få precis den starten man ville ha i den andra perioden. Patrik Lund. Nygård. Nygård. Ta sig in i cirkeln, skjuter bra! Där är Forsell! Det är reducerat. Lukas Forsell med sitt sjätte mål för säsongen, och då är Färjestad inne i matchen. Riksten, Nygård. Och den hittar fram, här är Lindroth! Där är framförallt Jonny Ortio. Mullgård, 17-åringen, med hjälp av Mili. André. André Pettersson! Naturligtvis! Pettersson visar vägen för HV71 som leder 3-1. Forsberg. Bra duell vid sargen. Ledja. Styrning i mål! Är det Forsberg? Det är 4-1 för HV71, och sen är det irriterat direkt efter. Men Forsberg kan nu ta emot lagkamraternas hyllningar. Stark lyfter klubba, hämtar pucken, Lindbäck till Vigneault! Han var bra, han gör det sen, Vigneault! Nygård, Nygård, Nygård! Titta vad läckert, det är 4-2! När Färjestad har lite kontakt. Och det var 11 matcher sedan som Joakim Nygård gjorde mål för Färjestad. Men nu har han återigen
Axel. Prickskytte Laledja till 5-2 för HV. Joey Laledja kramar om sin målvakt Johnny Ontio. 7000 åskådare på plats i Husqvarna Garden. HV71 har kravlat sig ovanför strecket. Johan Lindbom och Challe Berglund kan fira ännu en seger för Jönköpings gäng.